Då så, då tänkte jag släppa in Mikael Hellman från Malmö stad. Jag är lite nyfiken, vem är du egentligen? Arbetar på Malmö stads förvaltning som heter Stadskontoret. Och det är en förvaltning med centrala funktioner som stöd, styr och ledning. Och där arbetar jag då på kommunikationsavdelningen och hjälper all vår kommunikationspersonal, alla våra kommunikatörer, alla våra kommunikationschefer först och främst. I Malmö så är vi ungefär 130 stycken som arbetar med kommunikation på något sätt. Men sen hjälper jag även andra som behöver hjälp inom det här området som är rörlig bild. Och det är rörlig bild som jag arbetar med. Jag arbetar även med stillbild. Men rörlig bild, där lägger jag ner väldigt mycket tid. För det är någonting vi har hållit på med där sedan 2009. Och vi har byggt upp liksom det är väldigt många i vår organisation som arbetar just med rörlig bild. Så att därav så blir det också mycket frågor och mycket support som jag kommer att prata om här. Hur vi rent praktiskt har lagt upp det. Är det någon av er här inne i era på hemmafronten som arbetar med rörlig bild på något sätt? Så får en videofilmer. Ja, vad bra. Det är ju så det har blivit. För ett par år sedan när jag var ute och pratade så var det inte så himla många. Nu är det ju lite mer vanligt. Och för er som inte har kommit igång så hoppas jag i alla fall på att den här presentationen kan ge lite mer inspiration på vad man kan göra för någonting. Det här blir ju väldigt, man säger, övergripande. Vi är en stor kommun, jag arbetar centralt med central styrning och support. Jag vet om att Kungälv kommer väl lite mer ner på det mer hands-on-grejen, om jag inte har helt fel för mig. Är det någonting här idag som jag känner som ni kan ta med er härifrån? Om det ska vara någonting så är det just det här. Jag tänkte mest att det var en mening som hade försvunnit, men det var det inte ju. Att sätta rörlig bild i fokus. Inte som jag skriver teknik eller specifika kanaler. Det är så många som säger att man ska göra en Facebook-video eller en YouTube-video. Men rörlig bild kan man ha på så många olika platser. Som jag också kommer att visa på hur vi använder rörlig bild. För att vi kan vara helt säkra på att både kanaler kanske då kommer att förändras över tid. Tekniken kommer att förändras över tid. Det är ju väldigt inne just nu att man kör med drönare eller 360. Det kommer säkert någonting nytt om ett tag. Så att just fokusera på kraften i det rörliga mediet. För vår del, nu tar jag med mig lite sån här rekvisita. Kommer ni ihåg det här? Det här är då fossiler från vår verksamhet. Och det var så att 2009 när jag precis hade börjat så kom det in en kollega till mig som frågade så här: hur kan jag ta det här och lägga det på intranätet? För hon var van vid att köra ut CD-skivor, DVD-skivor, VHS-kassetter och så skickade man ut det i verksamheten. Vid ett tillfälle så vet jag om att hon hade skickat ut ungefär 1 000 USB-minnen till 1 000 chefer som skulle se på de här filmerna. Och för vissa funkade, för vissa funkade inte alls. Och YouTube kom ju 2005. Och första perioden där egentligen, det var ju det här att man skulle lägga ut allt det som man redan hade sparat. Jag var en av dem. Men runt 2008-2009 någonstans så började man se fler myndigheter och fler organisationer som faktiskt gjorde videofilmer för att enbart synas på YouTube. Man använde helt enkelt kanalen för att kommunicera sitt budskap. Och det var ju det som hon tänkte på, att ja, men YouTube finns ju. Kan vi inte ha det på något sätt och lägga det på vårt internet? Och det funkar ju inte riktigt så. Jag kommer också visa det lite senare i den här presentationen hur vi har lagt upp det i vår verksamhet. Sen var det så här, ytterligare en sak. Mycket rekvisita. 2014, så när vi hade jobbat med video i 5 år ungefär, så kände vi att det var dags att ta nästa steg. Och vi började arbeta på ett rent internt dokument som blev den här rapporten. Jag har med mig ett par stycken exemplar som ni kan få bläddra i. Är det någon som vill ha de här så kan ni gå in på den där sidan och ladda ner PDF eller beställa den. Och den går igenom liksom allt här med varför ska vi använda video, kraften i mediet, vilka typer av produktioner kan man göra. Jag kommer att prata lite grann om detta i min presentation här idag, men det finns mer i den här. Sen är det så att tekniken rör sig fort framåt. Det här är från 2015, slut på 2015. Det har hänt mycket sedan dess. Det som den här rapporten visade, det var att det vi gjorde redan var ganska bra. Vi gjorde en undersökning som vi har med på slutet. Och den visar på liksom att vi körde rätt mycket rock'n'roll, vi provade oss fram.
det man ville det var att vi skulle strukturera oss lite bättre genom hela vår organisation. Vi har 15 förvaltningar och alla förvaltningar har en eller flera kommunikatörer. Så att få ihop det här till en mer sammanhållet. Så det vi skapade i början på 2016, det var en videogrupp. Och där ska vi behandla allting som handlar om rörlig bild egentligen, utifrån förvaltningarnas behov och deras önskemål. Vi har ungefär 40 deltagare med i gruppen av de här 120 kommunikationspersonalen. Men det är fler än de här 40 som arbetar med rörligt. Det är väl de här som är mer centrala individer. Och den här gruppen är ju väldigt spridd. Det är ju de som är otroligt, man säger, professionella. De filmar själva, de klipper ihop det, de lägger ut sitt eget videomaterial. Sen har vi en grupp som är mer att jag vill lära mig och kanske vill börja med sin mobiltelefon och göra sig bekant med själva mediet, börja göra de första filmerna. Sen har vi en hel del också som inte kanske någon gång kommer att göra en egen videofilm, men som behöver kunskapen om vad det är man kan göra med det här mediet så att man blir en bra beställare. Så vi kör 4 möten per år. Det är inspiration, det är all form av information och utbildningar. Lyssna in vad det man vill göra, vad det vi ska göra med rörlig bild i vår organisation. Och sen var det ju så här att när vi lämnade ut den här rapporten då, så gjorde vi även det på Facebook och ställde sådär, här, varsågod, här är PDF, ni kan även beställa den. Men så kom det in just en specifik fråga. Kan ni gissa vilken det var på Facebook? Det var den här frågan. Varför har ni inte bara gjort en film? Och vi hade redan planerat för att vi skulle göra det. Så att jag tänkte att vi ska ta ett par minuter och visa den här filmen. Och den går då igenom vad mina chefer säger, vad de tycker och tänker och hur det ser ut rent praktiskt på min hemmafront. På Malmö stad så har vi använt video som kommunikationskanal sedan 2009. Vi var väldigt tidigt ute med att undersöka hur vi kan arbeta med rörlig bild i vår kommunikation. Så det är ju klart att vi har dragit på oss mycket kunskaper och mycket erfarenheter genom åren. Video har ju blivit allt vanligare och det är ju inte längre någonting som är nytt. Allt sammantaget, om man tittar på analyser och rapporter från omvärlden, om man tittar på den digitala utvecklingen som sker i samhället, om man tittar på behovet av snabb och tydlig information, så kommer rörligt material att få en allt större plats. Ja, för oss som kommun är video ett bra sätt att sprida kunskap och ge insyn i den offentliga verksamheten. Vi ser ju en ökad användning av video i samhället och den rörliga bilden ger helt klart ökade kommunikationseffekter. Exempelvis i den demokratiska processen där vi kan sprida information och involvera medborgarna på ett annat sätt. När det gäller service och tjänster, vad kan medborgarna förvänta sig? Kommunövergripande satsningar, här kan vi beskriva och visa vad de innebär. Eller organisationsutveckling, att stärka och utveckla organisationen med video som verktyg. Och sen när det gäller e-samhället, att utveckla ärendehantering, information och till syvende och sist frigöra tid. Nu ska ju inte allting vara video, men man måste ställa sig frågan om var video kan göra skillnad. Var video skapar ett mervärde och genererar verklig nytta. I en sån här stor organisation som Malmö stad är så är det viktigt att man kan hantera allt från förarbete och produktion till spridning och analys av videoklippen. Bra planering och produktion är viktigt för att man ska kunna ta fram en video som fungerar på målgruppen. Sen måste det finnas möjligheter så att man kan lagra och sprida videoklippen på ett effektivt sätt. Att kunna hantera och kunna få ut videoklippen i olika kanaler där man möter målgruppen. Oavsett om det är på hemsidan eller på internetet. Om det är direktsändningar, sociala kanaler, nyhetsbrev. Vi har spel, digitala skärmar med mera. En väldigt stor fördel för videoarbetet i Malmö, det är i alla fall våra kommunikatörer. Som under alla år har varit väldigt nyfikna och velat använda video på en massa olika sätt. I kommunikationsarbete så är det ju väldigt viktigt att man följer med i dem. Trender som finns när det gäller hur man når ut. Tidigare så var kanske massmedia eller nyhetsbrev eller anslagstavlor de viktigaste kommunikationskanalerna. Idag vet vi att väldigt många tittar på video på nätet och att det är ett bra sätt att nå ut med det budskap som man vill nå ut med. Vi använder video både internt och externt för kommunikation. Det kan handla om att
visa för de som är anställda i Malmö vilka satsningar förvaltningen gör, utmaningar vi har eller i krissituationer så är det ett effektivt verktyg att använda. De flesta av våra förvaltningar har videomaterial idag inom en mängd olika områden. Så det är otroligt roligt att se den här spridningen. Det är ju vanligt att städer oftast har filmer för att locka turister. Men där vi har många videoklipp som visar upp vår kärnverksamhet istället. Som förskola, skola och äldreomsorg. Direktsändningar på olika sätt har ju också blivit allt vanligare. Från till exempel live i våra mobiler till stora evenemang. Den mest omfattande sändningen som vi har i Malmö, det är ju våra kommunfullmäktigemöten. Och där vi har direkt sändt alla mötena sedan 2005. Vi har investerat i fast teknik i salen som gör att hela produktionen blir både enklare och bättre. Så om man inte kan eller vill ta sig till rådhuset så kan man se mötena på nätet. Som kommun har vi ju krav på oss att vi ska kommunicera på ett tillgängligt och begripligt sätt och att kommunikationen på det viset måste vara öppen och tydlig. Jag tror att video här kan hjälpa oss att göra det på ett väldigt effektivt sätt. Det finns ju egentligen hur många sätt som helst att använda video. I Malmö har vi möjlighet att hantera, sprida och använda video på det sätt som vi vill. Allt baseras egentligen bara på vilken målgruppen är och effekten som vi vill uppnå. Så vad är det med det? Det är också ett av de här sätten man kan ha, just när man har ta med er på den här platsen hem till Malmö, liksom, där, hur ser det ut hemma hos oss? Vad säger min chef om detta? Liksom? Också väldigt effektivt. Jag kommer nu säga effektivt massa gånger, för det video är väldigt effektivt. Har ni frågor så ställ gärna dem under tiden. Har vi någon fråga med oss från via chatten? Ingenting? När man då tittar på vilka typer av videofilmer som vi gör, så kan man titta både på det externa och det interna perspektivet. Vi har ungefär 1700 filmer idag, 1750, närmast 1800 med ganska stora steg. Men jag har då delat upp de här i lite olika grupper som jag tänkte berätta för. Sen får ni ju själv känna vad passar, vad kan ni göra för någonting. Och först och främst att man kommunicerar politiken. Vi är en politiskt styrd verksamhet och då menar jag inte de politiska agenda utan vad de politiska besluten genererar ut i verksamheterna. Alltså vad är det som påverkar Malmöborna? Vi kan visa olika typer av projekt eller hur de här besluten landar ute i stan. Vi har jättemycket service och tjänster till medborgarna som vi kan visa upp och beskriva hur de ser ut och hur de fungerar. Vi har också ett jättejobb att arbeta med och påverka attityder där vi har jobbat mycket med video i jämställdhetsintegrering till exempel. Massor av olika projekt. Projekt är väl någonting som vi har jättemycket av. Men just att visa ett projekt och vad vill man att det ska nå någonstans och under tiden att man kan göra nedslag innan projektet har nått sitt slut och visa på vad det är man vill uppnå för någonting och vad som händer. Kriskommunikation. Vi hade ju en flyktingstation här för ett år sedan där vi använde rörlig bild där vi vid det tillfället i alla fall så i sociala kanaler att man hade en felaktig bild av hur vi tog emot ensamkommande flyktingbarn. Och där vi kunde göra en film som visade på så här gör vi faktiskt. Och sen har vi alla de här mer man säger, lättsamma områdena som evenemang, rekryteringsfilmer blir allt vanligare på sociala kanaler till exempel. Turistfilmer som sagt och arbeta med näringslivsfrågor. Vad erbjuder staden hos oss för näringslivet? Så att oavsett om vi gör en ny film som har ett externt perspektiv så kan jag nog gruppera den här någonstans. Jag känner inte att det är något område som vi har missat direkt. Ett exempel på mer sådär värdeskapande användning. Det passar ju bra att vi sitter i en biosalong här också nu framförallt. Det är att den här filmen då, det här är en film som vi gjorde. För varje år så kommer det snö. Nu är det tråkigt att prata om snö. Men varje år så kommer det snö i Malmö oftast. Och varje år så ställs det frågor kring vad gör vi med snöskottningen? Varför skottar man på min gata så sent? Och då kom vi fram till att vi gör en videofilm som vi sen kan använda år efter år efter år. Och då gjorde vi den animerad. Mest för att den kan ligga och puttra liksom över lång tid. Den är inte tidsbestämd. Och när man då har sett den här filmen så länkas man då vidare in på den här sidan som handlar om snö och halka i Malmö där man får reda på mer information.
Så där använder man också videon på ett mer effektivt sätt. Internt så har jag de här grupperna där man tittar på liksom all form av ledningskommunikation, att vi kan ut med ledningsinformation till våra anställda, till alla samtidigt mer eller mindre, vi kan köra direktsändningar. Organisationsutveckling förstås. Vi har precis genomgått en stor organisationsutveckling i Malmö där vi använde videofilmer. Vi har gått från 10 stadsdelar till 5 stadsområden och nu har vi 15 fackförvaltningar istället. Så nu har vi inga områden kvar. Och då använder vi video för att berätta vad är den här nya förvaltningen till för, vad ska man göra där för någonting. Sen har vi också alltid en form av stöd, intern stöd och service. Hur man lånar gasbilar eller cyklar eller hur faxmaskinen fungerar eller någonting. Förvaltningskommunikation. Då är det så att vi har väldigt stora förvaltningar. Och då är det så att bara för man jobbar på en viss del i förvaltningen så kan man inte känna till hela förvaltningen. Då kan man berätta om de olika områdena vad förvaltningen gör. Vi har arbetsfält. Och då är det så att på 15 förvaltningar så jobbar ju alla med ekonomi på något sätt. Och då kan vi göra videofilmer som har det innehållet till alla förvaltningar. Sen alla former av utbildningsvideofilmer. Det kan för mycket så just i e-lärande att man kan använda videofilmer för att utbilda folk. Jag tänker ju själv mycket så internt att jag ska bli bättre på att göra interna informationsfilmer eller utbildningsfilmer så att jag inte behöver, om man säger, åka ut på möten hela tiden och prata med folk, utan man kan faktiskt lära sig vissa saker via de här videofilmerna på nätet. Introduktionsfilmer har vi gjort en del av, inte så jättemycket faktiskt, men det är ett område i alla fall som kan förbättras. Och sen också då kriskommunikation av ett rent internt perspektiv. För att i den här krisen då som hände i Malmö så hade vi ju det externa perspektivet, men även då i interna, vad är det man gör internt för någonting då? Vad gör vi för någonting i den här situationen då? Liksom, vad gör de olika förvaltningarna? Det är ett exempel. Jag ska visa en liten videofilm igen, för det passar ju bara när vi är på en bio. Det här är då en videofilm där den är lite längre än den andra. Där är 12 olika exempel. Där finns en liten räkna här nere på vilket exempel vi är på. Och sen uppe i andra hörnan så är det då liksom i vilken kategori den här videofilmen hör hemma. Men innan jag kör igång den så bara tänkte jag säga det här att just man kan ju använda videofilm som många olika platser och det vi då har, man då spinner vidare på med snöskottningen, så är det att man har även gjort videofilmer när man jobbar som snöröjare då. Att vi har massa olika maskiner. Och då har vi också gjort videofilmer i de här förvaltningarna på hur de här maskinerna fungerar. Så kommer man då som snöskottare mitt i natten och sätter sig en ny maskin som man aldrig någonsin har jobbat med, så kan man då få en videofilm som förklarar hur den här maskinen fungerar. Och det är ju någonting som aldrig kommer ligga på nätet, men det är ändå ett område som är jätteanvändbart att använda rörlig bild på. Så att vi kör igång den här så vi får se om ni får lite inspiration. Du synas i mörkret lite. Vi har väl ingen gång på en reflex när vi har en tävling och sånt. Hur tror ni att det kommer sig att vissa ibland inte använder reflexer? För att de inte tycker det är coolt. De tänker att de syns ändå kanske. Det tänker jag i alla fall ibland om jag har kanske lampan på, då syns man ändå. Men det gör man kanske inte. I Malmö har vi fokus på social hållbarhet för barn, unga och vuxna. Det handlar om utbildning, det handlar om arbete, det handlar såklart om bostäder och om trygghet. Men framförallt handlar det om att skapa villkor för en mer jämlik hälsa så att malmöborna har ett bra liv. Och just nu satsar Malmö mycket på socialt arbete. Och därför är jag extra glad att vi just nu rekryterar en ny avdelningschef till individ- och familjeomsorgen. Så är du den där modiga chefen som vill vara med och bygga tillit, skapa lärande organisation, kunna hantera komplexiteten som finns i socialt arbete, så det här är ett jobb för dig. För mig är Malmö möjligheternas stad. Välkommen. Jag träffade Jeanette Eriksson på Malmö högskola när jag gick en utbildning i sociala innovationer och entreprenörskap i välfärdssystemet. En av de första föreläsningarna kom Jeanette och berättade om sin forskning kring dataspel för äldre. Och hon ville ha en arbetsplats där hon kunde prova sina idéer och fortsätta sin forskning. Och jag tyckte att det här var så spännande så att det här ville jag bidra till. Så att jag gav henne möjligheter att
få träffa stadsområde Söder för att prova vidare. Svenska mästare 2014 i fotboll, FC Rosengård och Malmö FF. Välkomna in på scen! I början av januari 2014 öppnar världens modernaste skolrestaurang, Restaurang Choice. Nya Malmö Latins elever kommer genom konceptet Food Court få större valmöjligheter. I cirka 2 år har Malmö skolrestauranger arbetat med detta projekt och de tog tidigt hjälp av tv-kocken Paul Svensson. Utmaningen ligger ju alltid i att saker som inte finns, finns det ingen manual för, det finns ingenting att förhålla sig till. Och det var nog kittlingen för mig, tror jag, att det här är det någon som vågar göra någonting som sticker så långt utanför boxen att man måste bara vara med här. Det tar ungefär 10 minuter att cykla från Möllevångstorget till Rosengård. Men det mentala avståndet är minst det dubbla. Genom att fokusera på Rosengårdstråket så kan vi i tal och handling visa att Rosengård ligger mitt i Malmö. Ja, det är ett projekt som handlar kanske framförallt om att ändra folks resvanor och ändra folks, alltså bryta barriären mellan centrala Malmö och ytterområdena. Hur ska man hantera ett misstänkt sexuellt övergrepp på en förskola? Och hur kan man skapa en tydlighet och trygghet för både barn, föräldrar och medarbetare när en så oerhört svår situation uppstår? Referensgruppen kring nätverket Fler män i förskolan arbetar nu med att ta fram ett stödmaterial som så småningom ska spridas i förskoleförvaltningen. Materialet riktar sig till samtliga chefer och medarbetare, men som man riskerar man att bli extra utsatt i en sån situation. Man har hört innan folk har blivit dömda, de hängs ut på internet, på Flashback, olika sidor. Med både bild och namn och till och med liksom hemadress. Affärsområde Kommunteknik fixar det mesta. Allt från hålet i gatan till service av larm, laga fordon, smycka stan inför jul och konstruera saker i egen smedja. Här finns tunga uppdrag som vinterväghållning, stenläggning och asfaltsarbete, men också gräsklippning och att sköta Malmö stads blomsterprogram, där en stor del av växterna odlas i våra egna växthus. Hit till bland annat Malmö C och ankomstcentral posthusplatsen kommer runt hälften av alla de flyktingar som söker sig till Sverige. Vuxna, familjer och ensamkommande barn som allesammans flytt krig och utsatthet i sina hemländer. Vilket ansvar skulle du vilja säga att Malmö stad har i det här? Jag tycker vi har ett stort humanitärt ansvar. Sen har vi rent lagligt också ett stort ansvar genom att vi är skyldiga att hjälpa alla de ensamkommande barn som kommer till Sverige. Där har kommunen och staden ett särskilt ansvar. 1111 Meet Malmö. Ett nytt sätt för Malmö stad och näringslivet att mötas på. När första träffen hölls var drygt 130 personer från Malmö stad, organisationer och näringsliv närvarande. Processen 1111 Meet Malmö är en förlängning av Malmökommissionens arbete. Vill du berätta någonting om det vi håller på med här idag? Man kan säga att en av kommissionens viktiga rekommendationer handlar om att ta vara på kunskap och kompetens som finns i staden. Och det finns ju en insikt om att det är inte så att vi från kommunen bygger staden, utan det gör vi med många olika aktörer. Och näringslivet spelar en otroligt viktig roll. Klockan är strax innan 9 och pappa Johan har precis lämnat av stora syster Vivi på Södra Sommarstadens förskolebuss. På ett sätt en helt vanlig förskola med namnskyltar och egen plats för stövlarna. Men klockan 9 startar förskolläraren och tillika chauffören Stefan motorn och det är dags för dagens äventyr. Vi står idag i dörröppningen till e-samhället. Det digitala samhället som ger oss både nya möjligheter och nya utmaningar. Inte minst inom Malmö stad. Häng med här ska ni få se.
Det är en salig blandning. Det är det som jag tycker är så jäkla fräckt med att jobba på en kommun. Att vi har så många olika områden som vi kan jobba med. Och i det här också att det är sådana väldigt glädjefyllda ämnen, väldigt tunga ämnen samtidigt. Olika typer av teknik och för att liksom, det här berättandet både animerat och vanliga informationsfilmer egentligen. Så att man kan ha det till hur många olika grejer som helst. Jag har en fundering om, har ni någon, finns det någon idé om att det ska finnas ett gemensamt, jag tänker så här, typsnitt och grafik och, eller är det väldigt spretigt, eller är det okej att vara det, eller hur har ni tänkt? Precis. Vi har inte, just nu säger så att vi har ju bara kört Vilda Västern egentligen. Det vi har gjort, just nu är det väldigt, väldigt spretigt. Vi är också just nu i ett varumärkesarbete i Malmö där, som vi har väntat in egentligen vad det kommer att visa sig. För det är ju så att det hade ju varit bra om allting hade sett likadant ut. Men i vissa områden, i vissa projekt så kanske det är så att man måste ha någonting helt annat. Men nu är det mer så att när vi, om jag lär upp en ny kommunikatör hur man ska göra, hur man kan arbeta med namnplattor till exempel, så är det egentligen bara en svart namnplatta, vit text. Och sen då i slutet, om man kör loggan på en vit logga på en svart bakgrund. Och det har vi även gjort som standardmallar på vårt internet. Men sen är det ju många kommunikatörer som är väldigt kreativa som vill göra sina egna. Så att så länge man följer den grafiska manualen så är man ju hemma. Men vi har ingenting sånt att det alltid ser exakt likadant ut. På VRV. Inte just nu i alla fall. Och jag tycker ofta att det kan ju fastna där alldeles för ofta. Istället för att det görs något så fastnas det i att, fast du gör ju inte på rätt sätt, och så blir det ingenting istället. Precis. Det var en av våra utmaningar i början. Att jag var rädd för att man dödar kreativiteten. Att istället för att man bara gör det som du säger, och sen kommer man då i slutändan, ja men sen skulle du även lägga på den här grafiken, så oj, hur gör jag nu det då? Och det kan få folk att kanske då inte göra det. Så att hellre då att man har gjort det, så får vi se liksom hur, vi har låtit alla blommor blomma liksom, men det kanske är dags nu så att man renodlar lite mer så här. Tack. Så där. Men däremot på den tiden, alltså när jag skrev en uppsats på universitetet som handlade att jämföra lite grann vad händer med rörliga bilder i stora och små städer. Och det var bland andra en liten stad som jag vill inte säga namn. Deras policy fanns att förbjuda att använda rörliga bilder. Okay. Och det var jättespännande. Och skulle gärna vilja, om du kan berätta lite grann, vilka hinder har du hittat i din resa, eller när du kom till Malmö stad och jobba, fanns det redan utvecklat någon videopolicy, eller kan du berätta lite Absolut. Om det? Det är väldigt intressant. Det fanns ju ingenting alls. Vi var ju på samma nivå som många andra på den tiden, att det började med de här kassettbanden liksom, och de här DVD-skivorna. Och då började min resa och lära sätta mig in i det här, hur funkar detta, hur kan vi föra detta till internetet. Och jag har alltid haft chefer och kommunikatörer eller kollegor runt omkring mig som har sett värdet i detta. Så det har inte varit något hinder. Vi har till och med alltså fått relativt enkelt att få medel till att köpa in en kamera för att testa hur det går. Och sådär. Så att vi har inte haft den typen av hinder. Det som är nog det största hindret idag, det är ju att man som kommunikatör ska kunna så väldigt mycket. Och det här kräver ändå att man har lite mer, man säger, teknisk kompetens någonstans. Och just det här att man, det är lätt att filma med mobilen, men det kanske inte alltid fungerar. Men då måste man lära sig, var är det jag kan använda den, var kan jag inte använda den? Vad behöver jag komplettera med för att det ska bli kanske en bättre upplevelse för tittaren? Så är väl det teknikhindret som jag stångas rätt så mycket med. Men allt det där praktiska med att få med ledningen. Det är som jag sa, i den här videofilmen sitter vår egen kommunikationsdirektör och säger hur bra det här är. Så att jag, det upplever jag inte. Men jag vet ju om att många mindre kommuner kanske har ledningar som undrar varför man ska använda det. Att det kostar pengar bara, det är väldigt dyrt och sådär. Men det är ju, det behöver inte helt enkelt stämma. Hallå? Jonas Strombolt från Stockholms läns landsting. Det är jätteintressant, verkligen spännande att höra. Jag tänkte fråga bara hur ser du argument och frågeställningar kring
att göra saker själv inom kommunen, att utveckla den kompetens och bygga upp en sån typ av verksamhet in-house, så att säga, kontra att man går ut på stan som beställare istället och liksom upphandlar den här typen av tjänster, både tekniktjänsterna men även kanske produktion och så vidare. Ser du några för- och nackdelar, dina argument liksom för hur kring den fria marknaden och de här frågorna? Så. Ja, alltså den stora fördelen är ju att vi känner till vår egen verksamhet bäst. Och det kan ju vara svårt att få ett externt bolag till att närma sig en person. Är det så att man jobbar i organisationen så känner man ganska många människor kanske och kan prata med en förvaltningsdirektör eller en person i organisationen och få ett helt annat typ av samtal, till exempel när man spelar in, än att man kommer in med det stora produktionsbolaget. Då blir man kanske mer återhållsam och rädd eller sådär. Det är en fördel med att ha det internt. Sen är det ju så med att våra förvaltningar ser så olika ut att vissa har ju uppbyggt, de har ju produktionsflöden där man har kameror, datorer och de vet vad de ska göra för någonting. Och det är ju en handfull som är ju anställda från TV4, SVT för att i princip kunna hantera rörlig bild på förvaltningarna. Så att när vi anställer nu så har vi ju sett att fler och fler när man anställer kommunikatörer lägger in kunskap kring rörlig bild som ett av kraven. Men sen är det också att förvaltningarna har ju olika typer av upplägg på sina kommunikationsavdelningar. Så att det kanske funkar för en förvaltning, medan en annan förvaltning hellre avsätter pengar och köper in produktioner. För att man vet om att det kan vara så pass avancerat. Men det är ju en sak att spela in en sån här nyhetsfilm eller nyhetsreportage än att göra en animerad produktion. Så att vi mixar väldigt mycket mellan köpa på stan och göra det internt. Men vi försöker bli bättre på att hjälpa varandra i organisationen internt. Petra Emanuelsson, nyfiken på vilket internt stöd ni erbjuder era förvaltningar för att producera och förvalta det ni producerar. Det var lite grann som vi var inne på tidigare att det är egentligen bara min roll centralt som försöker ha det här helikopterperspektivet att veta vad som händer. Det är lite grann den här bilden som jag har bakom mig. Det där är mitt uppdrag när det handlar om rörlig bild. Jag har koll på allting som egentligen händer inom det här området. Både när det handlar om all form av förarbete, att skapa förutsättningar. Jag begär inte att ni ska kunna läsa detta. Ni får de här bilderna sen så kan ni zooma in på dem. Men jag kan gruppera mitt yrke i det här egentligen. Det här är det interna stödet. Att vi kan då i det här att skapa förutsättningar. Vi har skapat en videogrupp då där vi kan diskutera de här sakerna. All form av omvärldsbevakning, all form av liksom utbildningsinsatser är ju mitt uppdrag att driva på och känna av vad är det de olika förvaltningarna behöver för någonting. Var befinner sig de här kommunikatörerna någonstans i sin utvecklingskurva? Var ska jag hjälpa dem? Ska vi prata kablar och kameror? Eller ska vi prata liksom mobiltelefoner eller bara kanske en upphandling med ett produktionsbolag? Sen har vi hela den här produktionsdelen, internt och externt. Nu har vi faktiskt precis blivit klara. Jag har en bild lite senare på vår nya studio. En lite mindre studio som jag har gjort bara för att göra effektiva produktioner. Men också där att här styr vi. Jag har hand om hela den här kommunfullmäktige livesändningen. Jag sitter inte själv och producerar utan har koll på att det fungerar med tekniken och har bra upphandlare och sådär. Eller bra produktionsbolag. Sen har vi hela den här delen som handlar om spridning, att hjälpa våra kommunikatörer att få koll på det här området. Jag tror att det är ofta där som man fastnar när man tänker rörlig media. Då tänker man de här Facebook, YouTube. Men det är så mycket som händer var man kan använda rörlig bild någonstans och ha koll på alla de här. Och det är ju inte så att det där förändras ju också över tid. Och vi vet ju nu att både Facebook och YouTube de slåss ju om videofilmerna. Så att ha koll på hela tiden vad som händer, det absolut senaste. Och sen även då hela analysdelen, att stödja hela organisationen kring det här med att kunna se vilka filmer som fungerar bra, vilka vi kan göra bättre till nästa gång och sådär, optimera. Så det är väl lite grann det där att det är det centrala stödet helt enkelt. Det är min roll, hjälpa alla kommunikatörerna och sen är det deras tur att hjälpa sina verksamheter. Men det är inte helt ovanligt att jag även ut och pratar med verksamheterna direkt. Vi på Västerbottens landsting jobbar med ganska många filmer som ingår i utbildningar som vi gör.
Men den stora problem vi har är att prioritera. Hur tänker ni? Hur prioriterar ni? För att alla vill göra filmer nu för tiden. Mm. Och sen vi gör filmer bara till, eller utbildningar bara till personalen. När det är extern till patienter eller till kunder till exempel. Då kikar vi till kommunikationsstaben som de kan anställa externa bolag. Men sen, det som vi gör för att det blir lite billigare för landstinget, att ha en liten egen produktionsavdelning, om man säger så. Hur ser du på detta? Hur jobbar ni? Ja, alltså, jag är ju inte bara strategisk, utan man måste även vara praktisk. Så att jag filmar också en hel del själv. Och för min del så är det de här produktionerna som är mer övergripande över hela staden. Typ sådana här... man säger våra kommunfullmäktige mål som vi har i Malmö. När det är så att det inte riktigt landar på en specifik förvaltning utan att det är typ alla. Då kan det mycket väl vara en produktion som jag själv gör. Så det är den prioriteringen som jag har när det handlar om produktion och för min egen förvaltning. Och sen de andra förvaltningarna, det är lite grann kopplat också till sina kommunikationsmål som man har. Att verkligen finna, jag har ju någon slide lite senare också, få med det någonstans i kommunikationsplaneringen. Att låta rörlig bild ta en del av det, och inte så att det inte blir som en sån här fredagsmys för att man har pengar över, utan verkligen få med i sin kommunikationsplan. Så att det beror lite grann på vad man har för olika kommunikationsplaneringar ute, vilka typer av produktioner som man ska göra. Och sen är det ju så att det kan hänga ihop med att det är en ekonomisk fråga också. Att vi vill göra en film här, men det kommer att bli väldigt, väldigt dyrt. Ja, då gör vi kanske inte det. Och kanske vi gör något annat istället. Så det är väldigt olika. Jag tänkte bara kort lite framtid så där. Har ni börjat tänka på någon strategi för att vara redo för EU:s kommande direktiv kring tillgänglighet på publika webbplatser som även omfattar alla former av media då, både tryckta dokument, PDF men även video då, just tillgänglighet. Har ni börjat utarbeta några såna? Ja, tankar. Absolut. Vi har börjat tänka de banorna i alla fall. För det är så här att egentligen så det enda det förändrar det är att vi behöver medgivande på alla filmer som vi spelar in. Och nu är jag ju inte riktigt påläst på själva vad det innebär, om det måste vara skriftligt eller om det gäller även muntligt. Men vi jobbar ju med PUL redan idag. Så att... ja, förlåt. Jag tänkte inte på GDPR. Ah, okay. Jag tänkte på det här kommande webbdirektivet kring webbtillgänglighet som kommer nu i september 2018. När man ska, kommer EU-direktivet är ju att man måste nu följa WCAG:er då ganska strikt på alla publika webbplatser. Så som vi har förstått det så kommer det ställa ganska stora, vi kommer behöva göra ganska stora översyner över alla våra intranät, våra publika webbplatser, men även allt vårt material där och även just film, och då kommer ju frågorna på en gång så att vi behöver ha någon strategi. Ja, precis. Strategi för att göra det tillgängligt. För att göra det tillgängligt, precis. Ja. Och hur man gör det, liksom, jobbar med för att göra video tillgängligt då, till exempel. Ja. Jo, men då har jag varit med och varit med i ett arbete kring att göra tillgänglig video som är med i den som jag har hjälpt Post- och telestyrelsen med och skrivit ihop. Och jag har faktiskt ett tillgänglighetsprojekt som jag tänkte visa på slutet. Ja. Om vi tittar på vår videoprocess här då, att man tittar, nu kommer inte jag visa hur man gör en videofilm, men det är ju det här som man då bör ha med sig i alla fall och känna till. Det är just att vi måste tänka till, var kan den här videofilmen skapa, göra skillnad och skapa ett mervärde någonstans? Så att det inte blir att man gör det för att man har pengar över, utan man gör det faktiskt för att det skapar ett värde. Typ som de här informations- eller utbildningsfilmerna tidigare. Också det här med att se över kopplingar till andra insatser och kommunikationsplaner, vad vi redan inne på lite grann, att få det till att ta en del av detta. Det är också en sån här paradox. Jag letade efter det ordet för ett tag sedan, jag kom inte riktigt på det, men det är paradox det. För att ena sekunden så kan det vara så att ja, men video och sådär, det är ju lite småmysigt och lite lekstuga över det där. Å andra sidan så är det så att när du har en person som har uttalat sig, som har kanske en högre chefstjänst, så kan det bli väldigt, väldigt laddat. Så det är verkligen sådana ytterligheter. Så man får, jag tror definitivt att man måste tänka in det. Alltså man inte bara tar det på slutet för att man har liksom tid och pengar över. Sen också titta över vilka kanaler och vilka målgrupper man har. Vi vet ju idag att
det bästa är att anpassa videofilmerna för den specifika kanalen. Och det kan vara så att gör man då en sån här traditionell widescreen bild 69 då format som man då är vana vid, lägger man en sån på Insta, då är det väldigt många undersökningar som visar på att den uppfattas som reklam och att man gärna bara hoppar förbi det. Man uppfattar, man tror att det är reklam. Så att man kan titta på att kanske göra en kortare film för Facebook som driver ett intresse. Man har då kanske en lite längre film på YouTube som beskriver lite grann mer. Sen är det alltid så att man måste redan i planeringen kolla på vad tycker man är ett bra resultat. Ska man alltid ha liksom tiotusentals visningar eller räcker det med ett par hundra ibland? Det är en rätt så spännande diskussion faktiskt. Jag kan känna att vi gjorde en videofilm med vår kommunstyrelseordförande Katrin Stjernfeldt-Jamme. Och den visades bara på en sån här chefsdag för 1000 chefer. Det var den enda platsen den visades på. Vi lade ner ganska mycket tid på att göra den filmen, den intervjun med henne. Men genomslaget blev så pass mycket bättre. Och det var bara där och då som det gällde. Sen har vi varit inne på det redan tidigare när det handlade om produktion, att vi har olika förutsättningar på våra olika förvaltningar. Och det är ju, som sagt, någon har mer avsatt budget för att göra produktioner och den annan kör väldigt mycket internt själva. Man kör på en kamera istället. Kajsa då här på bilden. Nu är hon utlånad till regeringskansliet. Hon kommer tillbaka snart. Väldigt duktig. Hon har ju, och hennes efterträd nu, har ju ett produktionsflöde där man har en kamera, man har en dator, man vet vad man ska göra med de här produktionerna när man väl är färdiga. Så för henne går det väldigt enkelt och snabbt. Och det är ett par stycken andra som har just de här produktionsflödena. Sen har vi också möjligheten med extern produktion som vi har varit inne på. Alla de här möjligheterna som man har. Det kopplar lite grann ihop till produktionstekniken också som utmanas en hel del. Som jag sa tidigare, drönare, 360, VR. Det ställer krav på att man tänker till vad är det man ska göra för någonting. Vad är det målgruppen ska uppleva när man har sett den här filmen? Och det får någonstans styra vad det är för typ av teknik man ska använda. Men som sagt, det finns ju hur mycket teknik för att arbeta med rörligt. Det är bara liksom the sky's the limit lite grann. Det här är vår nya studio. Det här är Linda då, som är kommunikatör. Och jag är Åke då, som är vår ekonomidirektör. Den här studien blir klar nu i januari. Vi har lite grann kvar att skruva på den. Vi var uppe hos SQL och skapade lite sån här inspiration. Men det är lite grann sådär i fonderna, vad ska man ha i bakgrunden för någonting och hur ska vi kunna jobba med det där? Alltså just att kan vi bara smacka upp en logga? Kommer det funka på alla produktioner som vi gör där inne? Ska vi ha någon roll-up eller någonting annat? Så där är vi nu just nu i alla fall. Men vi har redan gjort en del produktioner. Just årsredovisningar där man har ett samtal. Det funkar bra med en ganska neutral grå bakgrund. Sen har vi även fonder med green screen så att vi kan filma någon mot den och ta bort bakgrunden. Känner till green screen allihopa? Ja. Även då andra typer av fonder som är färgade som man kan dra ner. Och då är det tanken att den här videogruppen då, medlemmarna där, kan komma dit, få utbildning och lära sig lite grann. Hur kan man sköta detta så att man kan bli lite mer självgående med tiden? För att knyta an till det som vi började prata med, när min kollega kom in och frågade hur kan vi lösa videofilmer bara på internetet, så är det så här att jag vet om att många kommuner använder enbart YouTube eller enbart Facebook för att lägga sina filmer på och sprida sina filmer ifrån. Min lärdom är att vi är då en väldigt stor kommun och har, eller stor organisation, har en väldigt bredd på vad vi vill kunna göra med alla våra videofilmer. Så att vi då utgår från någonting som heter det är en videoplattform. I det här fallet använder vi Brightco Video Cloud. Det finns flera videoplattformar. Det är bäst att titta på dem själva vad de olika kan erbjuda just den här, just kanske era verksamheter, vilket som är bäst. Men härifrån kan vi ladda upp alla våra videofilmer och se till så att de hamnar ute på kanske malmen.se, på vårt intranät, och då syns de bara på intranätet. Vi kan hantera livesändningar som vi gör från kommunfullmäktige. Vi kan skicka videofilmer direkt från videoplattformen ut till sociala kanaler utan att gå omvägen. Och det blir ändå sån här native-klipp eller originalklipp på Facebook och på YouTube. Och sen får vi tillbaka statistik därifrån också. Sen är det ju, det är ju inte så att vi säger nej till YouTube, herregud, det kan vi inte göra. Men det är som ett komplement för oss. Att det är klart att vi ska lägga ut filmer där. Men vi driver YouTube-kanalen mer som ett komplement till vår egen plattform.
Sen skicka ut videofilmer på i nyhetsbrev och appar och spel. Det här, då som jag, det här med begränsad visning var det som jag pratade om tidigare. Jag hade inget bra namn på det, om det är riktigt bra namn. Men det här som då Katrin, hon står och pratar för 1000 chefer. Det är en ganska begränsad visning. Det är där och då som gäller. Videofilmer på digitala skärmar. Vi har en del digitala skärmar. Vi håller på att titta på en teknik som gör att man kan skicka videofilmen härifrån direkt ut i skärmarna. Eller i alla fall till det, den molntjänsten som hanterar skärmarna. Sen är det så att nu jobbar jag i en kommun och då behöver vi ju arkivera våra grejer. Och det vi ska börja med efter sommaren, det är att kolla på en teknik. Det är redan budgeterat och färdigt. Som egentligen skickar våra videofilmer per automatik till vårt stadsarkiv. Som gör att då är det redan gallrat och färdigt. Nu blir det ju så att lägger man upp en videofilm på Facebook så ligger den där och den puttrar på. Och det blir aldrig liksom arkiverat om man inte då tar själva videofilmen och skickar till stadsarkivet själva. Men i det här fallet så kan vi göra det liksom per automatik. Sen har jag en litet mål där för Office 365. Vi ska gå över till Office 365 nu under 2018. Och i Office 365 så finns det även en videoportal. Och jag läst på en del om den. Och det är att den hanterar egentligen bara interna filmer. Man kan tänka sig interna instruktionsutbildningsfilmer, alltså arbetsmaterial. För man kan inte skicka filmer så att det syns till allmänheten. Man måste ha Office 365, man måste ha ett konto där i en egen organisation för att det ska funka. Men det kommer ju säkert, vi vet ju om det här att det är så många företag som är på rörlig bild nu och man utvecklar. Microsoft har startat lite senare, de har kommit med ett par nya tjänster. Och det där är ju en av dem. Jag tror de kommer utveckla det där också sen så att man kan se videofilmer, en extern publik kan se videofilmer. Jag är lite nyfiken bara på det här med lagringen också. Ni skickar automatiskt långtidslagring till stadsarkivet, men ni måste få väldigt mycket data att ta hand om. Ja. I Brightcove, eller har ni någon mellansteg som ni skickar saker till? Eller? Nej, nu har vi ju inte löst själva den tekniska överföringen, utan det startar vi med efter sommaren. Men det är tanken att när en film laddas upp så ska den då gallras efter gallringsreglerna och sen skickas till stadsarkivet. Så vi har idag alltså 1700 videofilmer och alla behöver ju inte sparas för eftervärlden egentligen. Sen ligger det ju otroligt säkert där det redan gör. Det ligger ju inom liksom EU och så vi hanterar ju PUL-reglerna på det sättet i och med att det ligger på de servrarna. Och vi känner också att det är också lite grann av själva grejen att vi kan ha kontroll på vårt material. Tar vi bort en film så är den borta. Jag har en annan kanske för teknisk fråga men ändå nyfiken. Allt råmaterial, hur löser ni den lagringen? Jag hade en sån liten, så jag hoppar tillbaka ett par steg, ett par röda duttar där uppe. Det är just det där. Hur löser vi den interna lagringen? Vi har gjort det. Vi hade ju Eurovision i Malmö för ett par år sedan. Så då har vi en tjänst som gör att vi kan, typ som en FTP, fast lite ganska fint gränssnitt. Liksom. Så att vi kunde skicka, när någon hörde av sig vill ha råmaterial, eller man säger, då var det klippbilder egentligen. Att skicka in dem på den servern och hämta, då hade vi 300 klippbilder. Men jag tror att du tänker på allt det här som produceras ute i förvaltningarna istället. Ja, men alla som är ute och filmar ju väldigt mycket ofta, ja. Så får man mycket material. Just nu så löser vi det genom att man har kanske externa hårddiskar och sådär. Och det är ju ett behov som vi måste fixa på något sätt. Det är med i min plan. Det finns där på kartan. Liksom. Du får gärna höra av dig när du ja, precis. Ja, men det är ju så att man filmar ju alldeles för mycket. Och oftast är det så att man kan få koll på sitt eget material. Men sen så kommer det ju frågor. Men gjorde inte du en film om det där? Jo, har du mer material från det? Ja, det har jag. Fast jag vet inte var. Det ligger någonstans. Och jag tänker, ni som har så många som är ute och filmar måste ju finnas ett... Man vill ju åt det här biblioteket. Mm. Men jag tycker oftast är ju problemet att man kan sedan inte... arbeta mot biblioteket direkt för att då går det för sakta. Mm. Ingen som man verkar ha löst på ett bra sätt. Ja, det är ju, som jag säger, det är en kostnadsfråga. Du kan ju starta en server eller köpa en molntjänst som egentligen du kan ladda upp allt ditt material mot. Men det kommer ju väga hur mycket som helst. Och det går inte att jobba emot molntjänsten om du kör högupplöst? Nej, det gör det ju inte. Det blir ju alldeles för tungt. Sen finns det ju molntjänster där du kan redigera i molnet. Men det är också väldigt begränsat vilka typer av redigeringar man kan göra där. Så att när jag filmat, jag har mitt säkrat på en egen intern hårddisk, stationär.
Jag bara kände lite grann så att jag har 14 terabyte på den. Nu blir det väldigt tekniskt. Där man känner att hela vår stad, jag hörde för ett tag sedan, hade de 47 eller 48 terabyte i hela stan. Så jag kan känna som om jag tar det där och dumpar liksom, vilka kostnader det kommer att bli. Någon kommer ringa mig i alla fall. Ja, men jag tänker just det där att man vandrar runt med massa diskar och så glömmer man ryggsäcken på bussen och så gick det två år. Eller att någon slutar. Ja, man har inte koll på det längre och sådär. Absolut. Det är, om man bortser från liksom tekniken och lagring så tänkte jag, är det mer kanske att har ni utarbetat någon form av riktlinje eller policy för det här råmaterialet? Det är ju inte säkert att det liksom faller under att det ska sparas, utan det som liksom så här slutprodukten, när vi väl har gjort de här produktionerna, vi använder klippen och klippt ihop, det är den som ska sparas. Yeah. Men då kan det finnas frågor så här, hur länge behöver vi ha kvar? Precis. Kommer vi behöva klippa om det liksom, eller någonting? Så har ni pratat om någon sån regelverk? Det ligger kvar där också, den här, hur ska vi hantera råmaterialet? Ja. Vilka riktlinjer ska vi ha för det där? Ja. Så nu lagrar ni egentligen allt på externa lösningar? Ja, och så alla lagar. Ja. Jag tror att det är alla stångas ju med den här utmaningen. Ja. Hur gör vi med det? Ja, precis. Mobiltelefoner som är alldeles för mycket material på sig också. Mm. Ja. Så att... det är ett angenämt bekymmer att ha egentligen. Alltså vi har mycket material kanske. Men att få ihop det så att det blir en helhet. Alltså att ha ett samlat ställe. Det där är själva utmaningen. Om du kommer på en bra lösning där får du gärna kontakta oss också. Jag vet ju om att när vi går över till Office 365 så finns det jättemycket lagringsutrymme som vi kan använda där. Jag vet inte om vi kan bara dumpa allting där istället. Det kan vara en bra lösning. Men det är en kostnadsfråga. In lite där. Jag tänkte jag kan svara lite på hur vi har gjort när det gäller den här med lagringen, om du inte vill ta det sen i eftermiddag. Vi har, nu är vi ju inte alls så utspridda som är i Malmö, utan vi är ju ett mer tajt gäng som jobbar. Men vi har köpt NAS-diskar, vi har två stycken, så att vi har med ganska bra redundans på dem. Vi har sammanlagt 10 stycken 3 terabytes diskar, men vi får bara ut 6 eller 7 terabyte för att det verkligen aldrig ska försvinna. Och sen lagrar vi, alltså vi har en filstruktur, det är ju manuellt, men vi lägger först hela projektet kvar med alla råfiler och döpt på samma sätt, och så finns det en färdiga filmmapp där vi finns en riktig version och en arkivversion utan grafik, utan grading och sånt där, så att vi lätt kan göra showreels till exempel, ta bort musiken och sånt. Nu är jag inte helt säker på, för det beror på hur organisationen är upplagd när det gäller liksom intern IT-struktur, men när vi kopplar in de här så når vi dem i hela stadshuset och gissningsvis också i även andra lokaler som vi har som är kopplade till samma nät. Så kopplar jag in min dator där så kan jag nå den via ett IP så länge jag är så att säga inom kommunen. Och det gör ju att vi skulle kunna ha folk som sitter på skolan och kan hämta hem vårt material. Nu vill inte vi göra det. Jag kommer gå in lite mer på varför vi är så kinkiga med sånt. Men så har vi löst det i alla fall. Platser som vi då använder där vi lägger ut våra videofilmer, det är så att vi har ju skapat egna portaler som vi har på intranätet. Vi har det även på Malmö SE. Vi har egna typer av videospelare som vi har designat själva, eftersom vi då kan göra det via den här videoplattformen då. Där är ju, vi kan arbeta hur mycket vi vill med rörlig bild och anpassa det efter våra krav, vilket också gör att vi kan arbeta med tillgängligheten. Sen har alla våra förvaltningar som vill egna små videospelare med sina egna videofilmer på sina ingångssidor på intranätet. Så att har man någonting som är enbart från egna förvaltningen så kan man bara lägga det där. Det är klart att andra kan se det om man går in på förvaltningens sidor. Men det är ändå ett bra sätt för liksom, att hålla isär det materialet. Sen såklart, prata lite grann om nyhetsbrev. Det är ju så att har man en webbläsare funkar inte riktigt bra. De läser inte video på ett bra sätt så att man kan spela upp videofilmer i själva mejlprogrammet. Utan då är det också en sån här playgrafik. Man trycker där, sen kommer man till portalen och kan titta på den här videofilmen. Sen har vi även de här digitala skärmarna. Det här är ju lite spännande. Det här är två anpassningar som vi har gjort bland många. Dels då till vänster så har vi den här jämställdhetsintegreringen då, som vi jobbar med för ett par år sedan. Att vi gjorde ett quiz och man ville att alla som spelade det här quizet skulle kolla på den här videofilmen då. Och då kunde vi mäta liksom hur många visningar hade videofilmen, hur många varit inne och spelat. Nu ligger den ute publikt också. Och det var, då var det bara internt när vi körde ut den från början.
Men att vi kunde anpassa grafiken, och det är den gamla videospelaren, man kunde anpassa grafiken så att det passar in i själva det stuket som man vill ha på spelet. Och här till höger så har vi då en någonting som vi kallar för, eller som heter UGC, User Generated Content. Det var, vi har en inom karneval i Malmö, en uppfinnarkarneval för barn och ungdomar i skolan. Och det var det så de första åren att man, när man kom till karnevalen, så visade man upp sina uppfinningar då, som är inom miljö- och hållbarhetsfrågor. Och då känner man att ja, men, där är ju hela hösten inför då, för den här är på våren, så hela hösten, hela våren så är det liksom tomt. Man vill skapa en lite mer sån där buzz kring vad som händer ute i skolorna. Så att just generated content innebär att man egentligen kan ta egna videofilmer, ladda upp från skolorna, de berättar om vad de har för skolor, och de kan berätta om vad de gör med uppfinningarna. Kanske inte exakt vilka uppfinningar de gör, för det är en tävling. Men att de kan bli lite mer sådana här community-känsla över det. Så det är också ett sätt man kan anpassa det, videofilmer för sig själva. Sen förstås har vi, kör vi ut videofilmer på Facebook. Vi har vår YouTube-kanal som vi då, som jag sa, använder lite mer som ett komplement. Det är klart att videofilmer ska ligga där, man vill ha en väldigt stor spridning på dem. Men ibland är det bara internt, och då är det andra platser vi lägger dem på. Sen är det så att man kollar på Snapchat då. Hur många har Snapchat här inne? Ja, ett par ungdomar. Men det är ju grejen så här att det är en svår målgrupp att nå. Och vi hade ett problem från Malmöfestivalens sida att man ville nå den här målgruppen. Och då anställde man två stycken personer som drev på det här kontot, den här kanalen då. Och kunde liksom lägga ut filmer och komma då och ha en dialog med kidsen liksom. Sen är det frågan om man kommer ut som Malmö stad så här på Snapchat. Tjena, tjena, Malmö stad här. Ska vi connecta? Jag tror inte barn och ungdomar riktigt vill det. På min tid så läste vi okej, och det läste inte mina föräldrar. Och det här är dagens okej. Sen har vi då videofilmer på de här livesändningar från kommunfullmäktige. Som då är egentligen så att vi har jobbat rätt mycket med tekniken. Att det är så att man kan följa ärendena. Man ser det ju själva livesändningen då förstås. Men sen i efterhand kunna klicka på ett ärende och komma direkt dit i efterhand. Och se direkt in på ett ärende eller direkt in på en talare. Och vi kan se liksom hur många som har besökt de här livesändningarna. Vi har också, det är en del kommuner som kör ut på Facebook sina livesändningar. Där finns ju fortfarande en begränsning på 4 timmar. Så då får man ju starta om. Våra möten brukar alltid vara mycket, mycket längre. Men vi har också hamnat i den här diskussionen att men vad gör vi om vi får in kommentarer där då? Vem ska svara på dem? Ofta är det ju politiska frågor. Ska vi då, det kan ju inte vi svara på som tjänstemän kanske. Så att vi håller på och funderar på det. Jag vet om att många andra kommuner kör det, och jag vet om att John kanske kommer berätta om det i eftermiddag. Hur ni gör. Ja. Så, jag har en slide efter den här. Jag ska bara visa den här. Sen ska jag visa en liten demonstration. Och det är det sista man kan göra då, det att kolla på analysen, vad det är man ska, egentligen vad det är man ska utvärdera för någonting. Gör man det här arbetet grundläggande så lär man sig en hel del om beteenden som målgruppen har. Vilket gör att man då kan skruva på sitt innehåll, man kan se hur länge tittar man på en film, vad tittar man om på, vad går bäst. Kanske skruva på det och göra ännu bättre och mer värdefullt material i framtiden. Så man kan ju se i våra liksom listor eller i mätningarna, finns det någonting, säg att ni gör utbildningsfilmer, är det någon sån här liten peak mitt i filmen, är det någonting man tittar om på hela tiden som driver väldigt mycket trafik, då kanske man ska fundera på att kanske tydliggöra det på något sätt, någonting som man inte riktigt förstår kanske. Det finns flera olika parametrar som man kan mäta, och de tre viktigaste tycker jag, det är visningar, tittartid och engagemang. För att kolla på visningarna. Vad är realistiskt egentligen? Är det 10 stycken visningar eller är det alltid 10 000 visningar som gäller? Det beror helt och hållet på vilken målgrupp och vilket syfte man har med videofilmen förstås. Tittartid. Alltså det är lite grann så här att ju längre folk tittar på filmerna, ju mer intresse har de för det. Så att har man då liksom långa tittartider, ja, men då vet man om att då gör man rätt så bra material. Men har man en film på 5 minuter, man tittar bara kanske 20 sekunder, ja, men det kanske inte är så där riktigt bra. Då kanske man ska arbeta med den filmen lite grann. Sen får jag oftast den frågan, hur lång ska en film på nätet vara då?
jag tycker inte att det finns någon specifik tid. Utan det handlar mer om målgruppen och syftet med filmen. Tänk så här att man har en kortare film, kanske 30 sekunder till en minut, för att skapa en uppmärksamhet för kanske ett evenemang. Och sen kan man ha en film som är något, alltså lite längre, 4-5 minuter, som går in lite mer på djupet, vad det här evenemanget kommer att handla om, vad man kommer att göra där. Och sen är man verkligen fast som tittare, då är man ju även kanske då beredd att titta på långa seminarier. Så att man kan ju mycket väl, jag tittar oftast på seminarier på nätet, även om de är långa så tittar jag ändå för att jag har ett intresse av det. Så jag tycker inte att det finns någon sån här tidsgräns. Jag vet inte om ni säger emot mig eller... Nej, skönt. För cirka, ja, det var slutet på 2015 någonstans, så hade jag fått rätt så mycket frågor kring tillgänglighet. Hur gör vi videofilmer tillgängliga? Mycket tillgänglighetsprat på malmö.se och sådär, hur gör vi med tillgängligheten? Och jag känner att det här kan jag ju ingenting om. Det enda sättet att lära sig någonting, det är liksom att djupdyka. Så att jag initierade ett tillgänglighetsprojekt. Jag sa till min chef att jag vill ta en videofilm och göra den så tillgänglig jag någonsin kan. Och då sa hon gav mig tummen upp och det blev då det här jobbet. Och det här är en videofilm som handlar om hur en kommun fungerar. Och när jag tänkte tillgängligt från början så tänkte jag textning. Att det måste ju vara något av det mest grundläggande som finns. Men då kommer de här med en praktiska frågan. Vem ska då texta dig? Hur går man tillväga? Vilken byrå ringer man här? Det var mer de praktiska sakerna som jag ville lösa för att kunna ha ett svar när någon kommer och frågar mig och säger att vi vill göra en tillgänglig video. Okej, gör så här. Gå till den här byrån så fixar de detta. Så att det vi gjorde... Här kommer det. Här bor människor från cirka 175 olika länder. Så här har vi då en vanlig översättningsknapp, liksom att man kan få undertexter. Det är så att man kan klicka igång och så får man det på svenska eller serbokratiska. Finska. Vi är ett finskt förvaltningsområde i Malmö. Så att vi måste ha finska med. Engelska förstås. Så har vi en organisation. Så att lösa den här textningen. Det var inget sådär jättestort bekymmer. Det tog lite tid att få koll på vad man behöver göra för någonting. Men det blir mer sådana här intern diskussion. Okej, vilka typer av språk ska vi ha med då? Vilka är det vi ska välja ut? Vi har 175 nationaliteter i Malmö. Så vilka är det då vi ska välja ut? Det här är då de största som vi valde ut i slut i alla fall. Men det är mest för att testa tekniken. Så det var det första. Det andra var teckenspråk. Hur löser man det på ett praktiskt och bra sätt då? Och ofta är det så att man kollar på olika kanaler så skickar man blir ivägskickad på en annan sida. Vill du se den här filmen eller den här nyhetssändningen på någon av våra nyhetskanaler så skickar de här till en annan sida och där ligger alla de här som är teckentolkade då, de här filmerna. Men jag vill ha ett lite snyggare sätt. Jag vill ju paketera det här i på något sätt. Så vi gjorde då en lösning som gör... Framöver. Och då växlar filmen nej, över precis där man befinner sig, precis som textningen egentligen, men teckentolken istället. Och sen då att man kan ta teckentolken bort. Och då kommer man tillbaka precis där sändningen som man var från början. Så den här tekniken har vi löst. Det är egentligen bara så att när man klickar på knappen så anropar man en annan film istället. Så kommer då någon sån här fråga. Men kan man då köra både teckentolk och textning? Därför får alla medborgare som fyllt 18 år. Ja, det har vi löst också. Så vi har med det i samma. Partier och politiker som det tycker ska styra. Men... Som sagt, jag var ju med. Jag fick ju den här frågan från Post- och telestyrelsen om jag ville vara med och skriva de här riktlinjerna. När jag varit med och korrekturläst och fyllt på mina bilder av det. Eller min input av det. Och det finns ju med i de riktlinjerna. Så jag var uppe på och träffade Mittnätverket i Stockholm i våras. Det är då, jag tror det är så här, Mittnätverket är Sveriges största myndigheter i IT-samverkan och tillgänglighet. Men jag inte har helt fel för mig så är det som man benämner det. Och visade upp det här och de blev ju sådär jätteoj, herregud vad man kan göra grejer. Samtidigt så dök upp en fråga i publiken som sa att den plattformen som vi använder, den här videospelaren, stödjer den även andra typer av enheter, typ skärmläsare om man har synskada till exempel. Jag hade ju inget svar när den frågan ställdes, men efter min dragning så berättade den här killen att han hade googlat, jo det gör den. Så att det har vi även från videoplattformsföretaget då, stöd för andra typer av enheter för att kunna tabba sig mellan de olika knapparna.
Det dök ju också upp två andra grejer. Det är syntolkning och ljudintron. Så att syntolkning är att någon berättar att här sitter en man, han har blå skjorta på sig, han sitter vid en kanal. Och ljudintron är mer så här att i den här filmen så kommer du få se en man med blå skjorta sitta vid en kanal. Så att den här filmen som vi gjorde, nu har vi inte löst den här, vi har ju vet om hur vi ska göra den tekniska lösningen, fast vi har inte gjort den än. För att det blir otroligt mycket knappar som man ska hitta mellan. Och det är det som är problemet just med skärmläsare, att man ska klicka på de här tabbarna. Det blir väldigt många gånger innan man hittar rätt var man ska någonstans. Så det är mer så där rent tekniskt att hitta den lösningen. Men så att vi kommer även då få med den här med ljudintron eller syntolkning sen framöver. Vilket jag lärde mig på den här övningen eller på den här dragningen då, att okej, det här behöver vi också lösa. Så det är fler andra saker som behöver lösas. Så att det är otroligt spännande. Och nu är det så här att för ett år sedan då, när jag började med detta, så kände jag så, okej, om någon kommer och frågar mig hur gör jag en tillgänglig video, så hade inte jag kunnat hjälpa dem. Nu kan jag hjälpa dem. Nu är ju med problemet att det här kostar ju en peng kanske då att göra. Hur många språk ska vi översätta på? Ska vi göra det alltid? Ska vi alltid teckentolka alla våra filmer? Det kommer kräva en ganska stor apparat för att lösa det. Det finns inget tekniskt hinder för att inte göra det. Men det, jag får ju se nu i min egen organisation hur man ska kunna fixa det helt enkelt. Jag tänkte visa en sista slide här. Innan. Eller du tänkte visa den här sen också kanske? Ja, okej. Nej, för det var ju så att jag och John, vi har ju snackat en hel del genom åren liksom hur vi kan arbeta med video och sådär. Och det finns ju en Facebook-grupp som heter Sociala medier offentlig sektor. Där det fanns en del sådana här videorelaterade frågor. Men så tänkte John så här, ja men herregud, vi startar en egen kanal som då heter Nätverk för videokommunikation i offentlig sektor. Och vi hade väl också, jag hade ju samma bild som där, typ 20-30 pers kanske som vill diskutera rörlig bild i offentlig sektor. Men här är då som sagt, när jag tog den här skärmdumpen, 568 medlemmar. Så att det är någonting som många går och tänker på i alla fall. Så att gå gärna in där och registrera, så kommer jag och John godkänna jättesnabbt. Ja, det är en fråga från chatten som handlade om det här med teckentolk. Ja. Sven Jansson frågar, vad styr behovet av teckentolk när man har textning? Det är två olika språk. Mm. Det är det snabba svaret. Man ska inte förutsätta att bara för att man kan teckenspråk att man även kan det textade ordet. Oftast så hänger det ihop förstås. Men det finns olika typer av teckenspråk. Det finns olika typer av teckenspråk i olika typer av länder också. Annars så är jag färdig. Ja. Tack för mig. Tusen tack. Jätteintressant. Hade vi någon fråga eller? Nej? Nej? Det var någon som skrattade bara. Har du en fråga? Jag kanske till er båda eller till någon av er. Det här med livesändningar och annat. Hur har ni liksom fått, jag tänker på alltså, vad heter det, IT-infrastrukturen och hur har ni fått mer IT på ett bra sätt? Det ställer ju krav. Kanske vi var inne lite på det tidigare, det här med lagring, det är en sak, men just det här med livesändning, då är det ju bandbredd, brandväggar och sådana saker. Vi från sjukvården till exempel, så har vi ju ganska slutna IT-infrastrukturlösningar. Jag har faktiskt aldrig fått frågan riktigt, alltså att det har aldrig varit någon problem egentligen. Och vi livesänder ju till exempel vårt kommunfullmäktige. Vi har ungefär, jag vet, om man följer mötena live, 300-400 personer som följer mötena live, och därmed vi inte märker att det är någon direkta problem. Vi har ju bra utbyggt bredband i vår organisation, så att den typen av problem har vi aldrig stött på riktigt. Blir det mycket supportfrågor från användarna kring de som tittar? Är det mycket problem som Nej, du får hjälpa dem med? Inte. För ett par år sedan så var det lite problem. Men det var vissa få individer som hörde av sig varje gång.
Att det var problem att man inte kunde se det på just sin dator och sådär. Och när jag sen, när jag frontade de här personerna då, så visade det sig att de var ganska gamla datorer till exempel. Att de kunde inte spela upp videofilmer. Det var ingen ny teknik. Sen efter det så har det löst sig. Så nu, jag kan inte säga att jag har fått någon sån här direkta frågor på det sista halvåret direkt. Det är så skönt, man har gjort sin hemläxa och gjort en bra teknik som funkar. Så, och det är som jag sa tidigare, att vi har ju ett system som gör att vi kan fokusera på att göra bra innehåll. Och sen så är det ju det här, den här videoplattformsföretaget då, som får se till så att det funkar överallt, vad som helst. Så att om man vill se på sin mobil ska det funka där, och vill man kolla på sin dator hemma så ska det funka där också. Vi har ju valt att ha YouTube som plattform för livesändningar än så länge. Och det vi har aldrig strul. Alltså, så länge vi skickar upp en bra ström dit, då är det ju den brandbärden som måste finnas. Sen allting som går ut därifrån sen, det har ju egentligen ingenting med våran bandbredd att göra. Utan det som har varit utmaningen är ju såklart är att för att kunna sända ut någonting så måste du ha en pryl som sänder, liksom, som är kopplad mot nätet. Vad är det som ska koda? Ska det vara en dator som kodar eller ska man ha en pryl som kodar? Vi har köpt en grej som spelar in och kodar samtidigt så att vi kan göra parallella strömmar till massa olika ställen, och den behöver ju då vara nätansluten. Och den har ju varit lite problem att få dem att släppa på rätt ställe, men streamingtrafik är ju en standardtrafik, så att när det funkar från en dator så skickar den på samma porta som datorn gör, och då har det har liksom inte stoppat någonting i brandväggarna alls. Så vi har inte haft några problem med det faktiskt. Det har varit lite så här bökigt med IT, men inte så mycket som det skulle kunna varit. Har ni på de här videoplattformarna, finns det någon liksom kravspecifikation som ni kan dela mer av? Titta, se hur ni har kravställt på de här leverantörerna. Vad är det för typ av behov och funktionalitet och teknik och annat? Alltså jag gjorde en upphandling, direktupphandling, för att jag ville göra kommunfullmäktige. Jag hade inte gå in på det riktigt, men när jag ville göra det så att det ska se ut som en del av hemsidan, och det var ganska mycket liksom utseendemässigt och sånt, och då sa vi att vi behöver en koppling till vårt voteringssystem, så vi kör samma system som de gör i Malmö, Cloudbox heter det, som egentligen som enda syfte är att kapitelindela filmen automatiskt när de byter ärende på kommunfullmäktige, och det har lite andra Q&A-funktioner och så som är smarta. Och när jag kravställde där, då gjorde jag en jättegenomgång, alltså vilka bitrates ska du klara, därför att jag skickade detta till streamingsleverantörer också som Brightcove, fast inte just till dem men till motsvarande. Så där har vi en väldigt teknisk genomgång, hur många bitrate audio ska den klara av och sånt. Nu blev det att vi valde den här YouTube-lösningen, och så ligger Cloudbox lite löst vid sidan om, men vi kan använda en strömningstjänst som de har om vi vill sända internt, eftersom YouTube inte går att sända internt också. Men om du vill ha just så här jättenördig, typ, den typen av jättedetaljerad kunskap, så finns det en sån upphandlingsunderlag som jag kan skicka till dig i så fall. Ja, men det vore jätteintressant. Jag tänkte också för nätverkets skull, att man, när vi jobbar med video här, och både om vi ska börja göra mer saker själva eller om man börjar kanske bygga upp någon verksamhet som ska mer agera experter för organisationen, eller i förlängningen gå ut och kravställa på olika typer av leverantörer och tjänster, så är ju det typiskt en sån här samarbetspunkt. Man skulle kanske vilja utbyta erfarenheter av och dela med sig av, har ni bra kravspecar, varför har ni kravställt det så och så. Mm. Och tekniken just när det gäller videoströmmar, det går ju så fort nu. Vi har ju allt med vad heter det, responsiva spelare och videoformat, och H264 är på väg bort, och H265 och HD, 4K och allt. Men det är mycket sånt där att hålla reda på för många, även fast man ska gå ut och kravställa det liksom. Mm. Precis. Jag tror inte du vill ha min kravspec från 2011. Det har hänt en hel del sedan dess. Ni ska gå och se på filmen. Ja, precis. Den är ett sätt inaktuell nu. Ja. Jag har faktiskt en fråga till John här, som jag tänkte på. För att, som jag sa i min dragning, så har vi ju... Det finns ju många som livesänder på Facebook nu. Mm. De kör sina kommunfullmäktigemöte direkt ut på Facebook. Vilket jag också har funderat på att vi eventuellt skulle vilja göra. Mm. Men där vi då fastnade här att det är 4 timmar som är gränsen idag för livesändningar på Facebook. Samtidigt så är det som händer då i själva kommentarsfältet, att man då kan få en hel del frågor.
Och hur vi då ska lösa det i Malmö till exempel. Och vem är det som ska svara på de här frågorna? Mm. Hur har ni löst det? Dels gjorde vi så när det gällde tiden. Från början när vi skulle testa live på Facebook så kan man schemalägga. Och på Facebook funkar det så att säger jag klockan 18, då kickar den automatiskt igång klockan 18. Alla andra plattformar måste man trycka. Vi tänkte det var skitbra, så skulle vi ha ett möte. Då gick den inte igång och så stod det ibland funkar det inte. Och då var jag tvungen att göra ett helt nytt inlägg med samma information samtidigt som jag satt och rattade livesändningen och sådär. Så då sa vi att nej, men nu, för att säkerställa att det inte händer så gör vi i ordning inlägget och så trycker vi på send live nu. Mm. Och då får man ju, då dyker det upp i flödet hos dem som sitter och tittar. Och då, för jag har ändå inte den här liksom, och snart händer det grejen. Och då spelar det egentligen inte så stor roll, tänker vi, om vi i pausen säger ja, nu avslutar vi den här och så börjar vi på en ny. Sen tror jag att man kan livesända längre om man kör det med typ slow tv, följer här fågelboet. Och då sparas ingenting, men det vill man ju gärna ha. Ja. Sen har vi, nu är det fler tror jag som tittar i Malmö än vad det är i Kungälv på kommunfullmäktige. Men vi skriver så här, vi kommer inte ha möjlighet att svara på frågor under sändningen. Vi kommer att svara på de frågorna som kommer in efteråt. Mm. Och då, när folk vet att det inte spelar någon roll så ställer de inte så mycket frågor. Det är någon som, hur går det med Hareslätt eller något sånt där område. Och då skickar vi den nästa dag till vårt kundcenter som jobbar med de här grejerna. Då hittar de rätt person och så skickar de svaret till oss och så får vi klistra in det. Och det är ju mest att egentligen vill vi att de ska klistra in svaret. Mm. Men vi har inte riktigt fått de rutinerna på plats. Det var en smart lösning på det. Ja, och så har vi gjort alla gånger. När vi vill att de ska ställa frågor så skriver vi det och det funkar. Och när de märker att det spelar egentligen ingen roll om jag ställer en fråga, för det märks inte på sändningen, då gör de inte det. Mm. Så det har inte varit ett problem. Vi trodde också att det skulle bli det, men vi klarade oss. Man är alltid så lite rädd för att öppnas upp när Pandoras ask. Ja, precis. Vad kommer hända? En kommentar från Siv Torstensson. Den kom för ett tag sedan, men jättetrevligt och bra pass med John. Ja, vad trevligt. Härligt. Jag var lite rädd här. Jag tänkte jag avbryter det lite fräckt så att jag hinner med min lilla summering här.